Tjena, tjena, vad kommer du? Välkommen till ett helt nytt avsnitt av Farming Simulator 2022 på min kanal. Jajamensan, idag kommer vi shoppa Alabama. Vi kommer köpa väldigt mycket grejer. Så om du tycker om vårt video, glöm inte att klicka på gilla-knappen, dela, prenumerera alls när det bränt, så kör vi igång med en gång. Yes! Ja, då var det dags att leka lite farmare. Nu var det ett tag sedan vi körde det här och ja, jag har gjort lite off-cam. Jag har tjänat jobb lite cash och sådär, men jag har inte köpt någonting nytt eller gjort någonting nytt eller någonting sånt, utan jag har bara dragit ihop lite mer cash. Så det vi ska göra nu är att vi ska plantera, som vi håller på med just nu, och sen ska vi fertilisa och allt det där vanliga. Men vi ska även åka och sälja ägg och olja, på grund av att se hur mycket pengar vi får. Vi har 163 243 i precis nu liksom. Sen kommer nu gick det ner lite och sådär, men ja. Fan vad min stol börjar gnissla. Hallå. Hallå. Så, vi ska ta våran traktoru här och åka och sälja. För planen är att vi tror att vi ska sälja den här traktorn som vi åker nu, på grund av att den fyller inte så mycket funktion, och köpa oss en annan lite större och bättre traktor. Vi har en bra traktor och vi kan gärna ha två. Vi ska frontlasta det på båda är planen. För som det är nu så blir det väldigt, väldigt, väldigt begränsat när jag bara har en frontlastare. Nu ska vi se hur mycket cash vi får för det här. Så vi verkar få ganska bra med cash. Det är 4 pallar ägg och 3 pallar olja. Så borde få någonting bra. 30 000. Ja, men det är helt okej. Okay. Ingen supersumma. Inget superdåligt heller. Vi har 193 000. Så en stor traktor borde vi kunna köpa. Och sen ska vi tro att vi köpa en större liten planter. För den vi har är ju så ytterpytty liten. Den är liten och söt. Så vi ställer av släpet här. Dundrar bort till butiken. Det är väldigt många som kommenterat också att du vet att det finns på svenska. Jo, men jag vet, men jag tycker inte om att spela på svenska. Jag tycker det är lite, om man fortfarande får säga det, 2022 som det är nu, cringe. Jag tycker det är lite cringe att spela på svenska, för det blir så fult. Jag vet inte varför, jag tycker det var inte om det. Så jag kommer fortsätta sitta och gissa på vad saker heter. Och just det, det är väldigt många som kommenterar att kultivera inte ett äkta ord. Det är äkta ord. Jajamensan, ni som vet, ni vet. Kultivera betyder vända, typ. Eller någonting sånt. Så jo, det heter visst det, kultivera. För det är väldigt många som har kommenterat att vad säger du kultivera för? Det är ett riktigt svenskt ord. Google it. Jajamensan. Den här ska i alla fall säljas. Och sen ska vi sälja våran gamla lilla cedar slash planter slash vad det nu är. Jag har ingen aning, vi fick den i början. Men vi ska få sälja den här. Så vi ska se här hur mycket cash vi får. Boom! Och så ska vi se. Bim! Repaint ska vi inte göra, vi ska sälja den. Vi får 47 580. Ah, ja. Let's do it. Den där vikten kan vi också sälja, för den kommer vi inte ha användning för nu. Så, då ska vi se. Jag tänker att vi ska köpa en till liten John Deere, på grund av att de funkar så jävla bra. Alltså. Tänk, vi köper den här minstingen, uppgraderar motorn lite. Typ maxar den. Okej, det fanns bara en uppgradering. Och då landar vi på 240 hästkrafter. Och det är bra för en så billig traktor. Och så vill vi ha front attacher. Precis. Vi kör på grön, because that's the John Deere color. Boom! Sen vill vi även ha en sån. Den ska faktiskt också ha gafflar, på grund av att vi gör bara saker som behöver gafflar. Så. Då ska vi se vart det är. Front loader. Jag vill ha front loader attachments. Det kanske är här inne. Nej. Men vi kan ju förse så här. Vet jag inte exakt vilken det var, men det spelar ingen roll, för det är likadana. Den här och sånt här. Liksom, jag vet inte. Jag har märkt att big bagsen lyfts lättast med gafflarna. Så. Vi fortsätter så. Sen ska vi även köpa lite mer grejer. Vi ska köpa lite mat åt våra chickens. Då har vi lite chicken tikka masalas. Så, då har vi 121 000 kvar. Och vad får vi för den vi har nu? Sidan. 12 000. Den är 3 meter bred. Vi borde kunna... Vänta, är det en planter eller en cider? Det är en cider. Så vi köper ett. Där, cider. Det är den vi har nu alltså. Den minsta av de minsta. Den där är 6 meter. Och den var inte ens dyr. Den där är stor.
Men inte det här, den här jobbiga som kultiverar också, som är typ fett buggad. Jag vet inte om de fixat det, så jag vågar inte köpa den. Men visst är det den här som kultiverar och planterar och allt i ett och hejfadrutta. Så nej, den kommer vi inte köra på, för den är buggad. Jag vet inte om den är länge, som sagt. Är inte det här också en sån pryl? Nej, det är inte. Eller? I don't know. Men vi ska först kolla på rian här. Innan vi köper den. Vad är det här för någonting? Inte den. Det här är väl en big ass freaking planter. Är det inte det? Tror det. Jo, men visst fan är det det. Eller en cider. Det är bra pris. Det är halverat pris. Men vi har fortfarande ingen. Alltså jag tror inte. 300 hästkrafter. Och ligger våran traktor på 250. Alltså det blir tungt. Frågan är om vi kan uppgradera den vi har. Den här traktorn. Jag ska kolla. John Deere. Jag vet inte ens vilken det är. Är den sån där vi har? Ja, det borde det vara. Så nej, vi kan inte uppgradera den. Annars är ju det en förbannad bra deal. Vad är det här för någonting? Potatis. Nej, det ska vi inte plantera. Alltså det är en förbannad bra deal, men alltså, vi kan inte dra den som det är nu vad jag vet. Det är värt att chansa. Alltså det är det. Alltså nu har jag virat bort mig helt totalt där, för det var så länge sedan jag höll på med det här. Men nej, vi chansar inte. Jag är inte så jord och vi behöver inte en så stor maskin än. Men där är den där dumma som vi inte vill ha, tror jag. Eller är den här? De syr för fan. Båda har ju det. Jag vet inte. Nu kör vi bara enkelt. Vi kör en sån här och sen så kör vi en sån där som man sätter på fronten så att det blir bra. Det vet jag att fungerar. Boom, boom. Och så den här. Den kan man väl kombinera med den, va? Ja. Bye. Boom. Och vi ska sälja den där skiten som vi har där bak. Mycket tid spenderat i butiken nu, va? Så den bort. Det blir sidsen på backen, va? Tydligen inte. Jag tror inte vi hade så mycket sids i den där heller. Så. No worries. Big bags. Sids. Jag vet inte hur många som rymmer, så vi köper 2. Nu ska vi se. Ska bygga ihop alltihop här. Alla miljoner och mockafjonger och chokalonger och allt sånt där. Så, nu kollade inte ens jag hur mycket den där behövde hästkraft för att kunna dra den. I don't care. Upp med den. Så sätter vi på den. Så, då har vi liksom en 6 meter istället för 3 meter som vi hade tidigare. Det här blir tungt. Alltså det borde ju funka. Ja, du, vi får sätta på den här först. Fyller upp han. 2 bags verkar han rymma. Nej, mer. Och sen sätter vi på den här. Och kan det gå? Jag tror inte det här kommer gå. Ja. Det känns inte som att det här borde gå. Går ju typ inte att styra den. Ah, ja, vi provar. I värsta fall får vi väl sälja den här traktorn och ta ett lån och köpa en ännu värre. Jag vet, vi har sagt att vi inte ska ta lån. Men skitsamma. Vart har vi? Där, ja. Där är vi kanolen. Traktorn gick bra. Riktig jävla räser alltså. I och med att framhjulen knappt ligger i backen. Tror jag att det här kan bli tungt. Men vi får se, vi provar nu. Bara be oss till rätt fält. Det här måste ju vara 2 stycken. Vi måste ju ha 2 stycken likadana traktorer nu. Det såg så ut. Ja, sväng då. Det här kommer inte gå. Det kommer bli för tungt.
Risken finns. Provar vi. Det gick ju som smör det här. Nemas problemas. Grymt. Då ska vi... Har vi fertilizat den här? Nej, det har vi inte. Så vi ska sätta den här på att göra det. Så upp med den. Nej, det behöver vi inte. Det kanske att botten har lite problem att köra den där. Nej, hade han inte. Det såg ut som att han stod åt andra håll. Vi har fyllt på den här nyss också. Och sen har jag börjat göra så att jag fertilizer nu. Och sen fertilizer på stadie 2. Och innan jag fertilizer stadie 2 så kör jag med den där rollerprylen som vi köpte. Gör vi... Hur ser det ut med mat? Till chickens. Det ser bra ut. Det ser bra ut. Hur ser det ut med resources här då? Vatten. Ser bra ut. Allt ser bra ut. Allting är prima on point. Så här får fertilize. Alltså det här går mycket snabbare. Än vad det gjorde tidigare. Alltså vi skulle behöva hämta våra bags med mat och kycklingen. Fast det var inga akut så. Chillar på den delen. Vi har 46 000 kvar. Alltså det är inte varje dag som vi faktiskt har pengar kvar. Efter vi har shoppat. Så det betyder bara att gården börjar få någon typ av rullians. Gör det. Och det tycker vi om. Jajamensan. Ska han köra klart den? Det går lite tungt. Men det funkar. Det funkar. Och han har fertilizer klart. Går så jävla snabbt att fertilizer. Och han är ju inte klar än på ett litet tag. Gör så att vi släpper av den där. Och sen ska vi hämta rollern som står där inne. Ska vi köra med den. Ska vi göra. Börja veckla ut den här för det tar så jävla tid. Den är så jävla stor i den här mokafjongen. Ska vi se. Så. Så där ja. Och då den här är på 73% nu. Alltså yield bonus. Och så kör vi den där. Då kommer vi upp till 75. Och så fertilizer vi en gång till sen på stage 2. Och då kommer vi upp i 78% eller 98%. Man behöver tydligen gödsel för att kunna komma upp i 100%, tror jag var någon som skrev. Och vi har inga kossor och sånt där, så vi har ingen gödsel just nu. Det är kanske pisset man sprider, jag vet det fan faktiskt. Det här är ju också ganska snabbt. Men hur ser det ut? Den här står ju här eftersom vi använder den för att plocka maten. Om du undrar varför den står där. Så han är redan klar. Nice. Dra ner den. Det här kan ju för sig... Ja, det går ju inte in här, eller? Nej, det gör det inte. Alltså, vi måste skaffa större... maskinhall, för det här går inte. Så vad ser du på året? Laggade te där. Hur det går. Om man är riktigt precisionsjollig här. År. Det går inte, eller? Det är precis alltså. Ja, ja. Snyggt. Det gick. Men det var fan precis alltså. Ställer vi av den andra. Var det oxen? Så. Nej, det var den där. Så. Så hinkar vi på den här. Ska vi köra det här lilla fältet.
field found. No shit. Och nu kommer den här ligga på 70-75%. Alltså behöver jag ens... Så, ja. Eller? Nej, jag behöver inte köra längst ut här känns det som. Sätter den här på att han är klar när, då behöver vi inte ha någon som gör det åt mig. Utan den där sista biten kan jag faktiskt köra själv. Så slö behöver jag inte vara. Den här biten kan vi faktiskt köra själva. Så börjar vi veckla ihop den för att sedan veckla ut den direkt. Hade inte ens behövt veckla ihop den. Jaja. Så. Vi kör det här fältet också. Kommer nu till kanten. Precision alltså. Så. Slå på den. Det blir för jävla bra alltså. Fast nu, jo, den ställer jag ju där. Ska vi se. Kan få in den här på snyggt. Vi kommer ju använda den här igen snart, men skitsam. Så. Ska vi hinka på vikten, sen ska vi åka bort och hämta maten som vi köpte till hönsen. Tänker jag. Så det här blir gjort. Vi spenderade väldigt mycket tid i butiken i det här avsnittet, men det var ju just för att det var det vi skulle göra i det här avsnittet. Vi skulle shoppa liksom. Jag hade dragit ihop pengar. Så vi skulle shoppa. Ska vi brämma bort och hämta maten. Den här kommer ju bli lite tung tror jag. Lite framtung kommer den bli. Men det kommer gå. Med lite vilja. Då ska vi se så här på gafflarna lite. Så där ja. Sen ska vi se om vi kan naila det här på ett bra sätt. Ja då, det gjorde vi. Because we are pro. Ja, ni ser den lite framtung. Men det går. Kanske inte behöver köra så jävla fort då. Det känns som att vi kommer välta. Nej, men det här verkar ju vara en exakt likadan traktor som vi redan har. Gör det. Men det gör ju inget. Det är ju en bra traktor. Så. Köp en större och bättre traktor sen. Nu är den rollad. Så nu har vi snart gjort det sista vi kan göra idag. Alltså vi skulle ju kunna fylla på vatten i växthusen också. Men det är inget som vi känner att vi behöver göra precis just nu. Utan vi har ju vatten. Så. Men. Ja, då har de mat också. Vilket är jävligt bra. Så. Jag vet att jag aldrig stänger av maskiner, men det är skitsamma. Och så var jag dum och ställde den där. Nej, minuspoäng. Men ja. Så var det med det. Så det där var allt för denna video. Om du tyckte om det så, glöm inte att klicka på gilla-knappen. Dela, prenumerera och allt sånt där för en. Så hörs vi i nästa video. Tack och hej, löpsteg. Booyah!